Och så fortsätter han helt och hållet och jag vänder mig om och frågar: varför gör du det här? Och så svarar han med: för att fuck you. 15-årige Tim är på väg hem efter en skoldag i Hägersten när han stöter på en okänd man. Medan jag är på väg upp så blir jag helt och hållet stoppad av en annan person som säger med en väldigt gangsterlik, kan man kalla det för, röst. Engelsk. Och då så säger han: yo, show me that phone. Timmy blir rädd och lämnar över telefonen till rånaren. Sen fortsätter gärningsmannen sin promenad långsamt genom tunneln. 15-årige Timmy står kvar på platsen, chockad. Och så fortsätter han helt och hållet och jag vänder mig om och frågar: varför gör du det här? Och så svarar han med: för att fuck you. Ingen annan orsak, jag känner inte honom, aldrig sett honom förut. Timmy får syn på en cyklist och vädjar om hjälp. Men till svar får han en axelryckning och cyklisten försvinner därifrån. Timmy skyndar sig istället hem för att berätta om rånet. Jag har tagit den där vägen varenda dag, utan vilket tur jag har att det var så himla lant, eller vad man kan kalla det för, det som hände för mig. För det kunde ha hänt så mycket värre under alla andra dagarna. Cyklisten kunde ha hjälpt mig. Det är en vidrig känsla att han inte ville hjälpa mig när jag behövde en annan person som mest. Timmy, han hoppas ju på att han ska få upprättelse i det här. Att han känner att om vi får tag i gärningsmannen så kommer han återfå lite av sin trygghet. Och han kan då också lita på att medmänniskor och polisen gör sitt jobb och man kan lita på dem. Gärningsmannen beskrivs vara mellan 18 och 20 år gammal. Han är mellan 170 och 180 centimeter lång. Han har smal kroppsbyggnad och är mörkhyad. Det har ingenting med materiella att göra att han har blivit av med telefonen. Den kan vi ersätta. Men att han nu ständigt går omkring och känner den här oron inom sig, det liksom kan inga pengar i världen betala för att få tillbaka.